Ja, kör då. Helena Forsén. Bowling away. Det här är inte första gången. Det här är inte första gången. Så nu. Här kommer vändningen. Nej. Nej, nu du. Oj, kom igen nu då. Gör något roligt. Hoppa framåt. Man kan gå bakåt. Det där är ändå den bästa. Det ser väldigt intelligent ut. And that's bowling.